det, eller? Man borde döma han. Ja. Borde, vi har massa kvar så att det är Uzi. Ljuddämpar, det är Uzi. Magasin, det är Uzi. Uzi. Ja, grejen är att vi har inte sån Uzi. Uzi, ja. Jag smäller igen. Wallah, gör mitt arg! Jag smäller igen, fattar du? Bro, jag lägger lubben. Yeah, you better fucking run, alltså. You better fucking run, bitch! Vad då? Allt bra? Jo, jag mår jättebra. Lite sjuk bara. Härligt, härligt. Ursäkta, vad sa du? Ursäkta, vad sa du? Vad sa du, Adde? Nej. Jag tror ni är jävligt. Så där var du fortsätta prata. Ja, det var chill. Okej. Kör sakta nu. Kör sakta! Okej. Okay. Håll i er, det är ingen fara. Håll i er. Det är ingen fara, håll i er. Det här är lugnt, det är lugnt. Sådär. Vad är det för något? Vänta, vad gör du? Vad gör du? Skit i han. Va? Han har ju sitt last. Ja, låt den dedikera till dig, Fetto. Det är faktiskt en bebis i magen. Dedikera till dig, Fetto. Fan vad gott alltså. Iman. I believe I can fly. Vad fan? Nej. Hur är läget då? Allt bra eller? Nej. Varför inte det då? Vad skit ur det på då? Ja men... Brinner det Frank eller? Hata Göteborg. Nej, det är för att... Vi riktar deras mycket och vi öppnar deras lås. My young nigga såg att vi la cash på han. Så han la en Baror, baror, baror. Tjena, Ben Ring, kommande kommissarie. Vi ska nog komma bra överens. Det tror jag definitivt. Vad var det för låt spelare, sa du? Vi kan spela upp den igen om du vill. Mm, det är det. Upp med händerna nu, men lite fitta ikväll! Vi ska låna och spela Fortnite! Let's go, man! Ja, det är typ det. Jag har gjort en spellista på 40 minuter, det är bara hålla en tag på festen. Snälla, det var alltid du som höll på pappret. Oj, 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 oj! Kom ut och pil i till Lahoreke! Ta henne, Marco, du som är på. Kolla, måste jag säga. Spring du, Marco. Stämmer det. Du, kolla min hand här nu. Kommer du ihåg det jag sa till dig? Ja, nej. Jo, en rosa. Och så ska du få den här av mig. Ska jag få... Varsågod. Choklad. Stämmer. Det är Magnum. Och det är inte ännu... Okej. Nej, jag klarar inte av. Vad sa du? Va? Vad sa du? Choklad?
Ja, det är inte den enda Magnum du kommer få ikväll, det kan jag lova dig. Och så har du den. Så får du den av mig. Varsågod. Från mig till dig. Ta det jävligt lugnt. Här kommer jag. Så inåt helvete. Kuken, kuken. Vad blev det för mus då, plantan? Vänta nu. Dashmir, men du har din telefon här, men kan du lägga på? Nej, det är sorry bro, hej då, hej då. Hej. Så, ursäkta mig. Ja. Mår du bra eller? Ja, det gör jag. Jag mår jävligt bra. Förlåt mig, jag har bara lite tankspill bara. Hon kom, alltså jag och Nikita, alltså, vi kommer bara... Sådär alltså. Och så kommer Nikita bara... Förlåt mig, alltså det är autismen. Jag vill... Stanna. Det var att lägga in i det handspacket medan man ska göra något så att... Han kollar chatten! Han kollar chatten! Hur är läget? Ja men du, det är bra idag. Du, jag tänkte kolla om du har lite västa att sälja. Hänger du med dig, men jag är trött på dig. Åh, bror, det är därför du är rasist och därför du anställer rasist till Pizzeria Romano, eller hur? Eller hur? Vad sa du? Det är rasist, det där. Nej, alltså, eller vadå? Du anställer rasist. Vilket företag? Ja, Pizzeria Romano. Vad ska du åt, ja? Fucking dum, alltså. Jag har inga vapen eller någonting, alltså. VART ÄR VAPNEN?! Någonstans! Ja. Hallå, jag ringde bara för att säga FUCK YOU! FUCK YOU! Ja, men det... FUCK YOU! Men FUCK YOU! FUCK YOU! FUCK YOU! FUCK YOU! Du kunde upp mig och hata dig! FUCK YOU! Jag är horunge! FUCK YOU! Horunge! Men hur ska jag få tag på honom nu? Ska vi ta pengarna istället då? Vad sa du? Pengarna, ska vi ta dem eller? Eller ska vi skita i det? Ja, du ska få pengar, jag ska inte ta dig nu. Ser du som jag fucking bryr mig eller? Ha? Oj! Du är med där. Du också. Du är med. Har det gött. Sådär. Ja. Det här är för att du är en dum jävla horunge. Och håller du i närheten och Nikita igen så kommer jag fucking slice upp hela fucking ansiktet på dig, din dumma fucking jävel. Här, den här också får du. Varsågod. Så. Varsågod. Det där är homerun material, det säger jag bara. Så, ha det gött. Vad fan... Jag vet inte varför jag gick in här. Vart är vi fortsatt? HELP! Rest me right now. You don't loot. You rest me right away. You have to rest me. Här, rest då för helvete. Hello. Ja. You rest me, Harry. Hahaha.
Tyckte du att du var fräck med den reporten eller? Men allvarligt talat, vem fan är du? Ja, men allvarligt talat, alltså helt seriös, sopa igen den jävla reporten, vad säger som det? Vad säger som att du sopar igen i ditt ansikte istället för jävla mammaknullare, jävla kusinäcken, hej! Du, alltså håller du koll på min AI alltså? Ja, jag löser det. Du, borta är den. You need to speak English, I don't understand what you're saying. What the fuck you want, little Horkit? Where are you? Why, who are you, little Horkit? I'm the guy who drove into your motherfucking Mercedes, you know? So you drive in my car? Yeah, I'm driving your car. Where are you? So I'm gonna whoop your ass up and down it, you little whore kitty. Say where you are, you little piece of shit. Where are Say you? Say where you are, you little piece. Where are you? Where are you? Well, I'm at the motel. Are you? Yes. Can you stand out on the motel for me? Of course. Here I am. Thank you very much. Goodbye. What the? What? I'm outside the are motel. Are you motel? Outside the motel. I will come to you fast. Yeah. Fucking bitch. Take care, boring kid. Jag skulle alltid vara på din sida om Nikita sa någonting om dig. Skulle det, ja. Alltså Nikita, jag skulle inte vara det. Ja, jag skulle alltid vara det, alltså. Jag, verkligen, wow. Alltså. Wow. Nej, men alltså jag tror verkligen på vad det. Säger det vad säger du, Olle? Vad säger du nu, Jack? Att Nikita är dum huvudet? Va? Alltså. Wow. Nikita, det är du inte. Du är jättesmart. Vet du det? Nej, det är hon inte alls säker. Hon är skitvacker och du är jättevacker är du. Du är så otroligt vacker alltså. Alltså, du försöker så mycket nu, Ola. Ja, Jacke, slut. Det är så sjukt. Alltså, Jacke, vad säger du? Vad fan säger du? Nej, vad fan, du ska inte elda upp Nikitas bil, nej. Vi ska inte elda upp den. Sluta nu, Jacke, det är bra nu. Lägg av. Så, lägg på. Nu vet inte vad ni ska jaga. Så, jag sa till honom. Du försöker så mycket. Ja, jag sa till honom alltså. Jag sa till honom. Jag kan se dig naken nu. Va? Ja, jag har x-ray de här. Nej. Jo, jag har det. Nej, jag tror inte på dig. Jo. Nej. Förstår. På att du snackar skit. Nej. Jo. Vad skulle jag göra det? Du har en timme att snacka skit. Vad har jag för underkläder på mig? Svarta. Ha! X-ray.